På sina egna sociala medier så får hon ständigt frågan om hon har anorexia. När hon kommer till modellagenturen så tycker de att hon måste banta. Jag säger god morgon och välkommen till 22-åriga modellen Elinor Bjurström. Jättekul att ha dig här. Och, kul att få vara här. Du gör en väldigt viktig sak i detta, att försöka förändra de sjuka idealen, och det är det vi ska prata om idag. Mm. Men jag tänkte först att vi backar lite och börjar prata om din resa, för du har jobbat som modell i 8 år. Ja, det är så länge. Sen du var 14. Ja, 14 gjorde mitt första jobb. Ja. Men egentligen innan du kom in i modellyrket så hade du ätstörningar. Ja. Hur mådde du då? Alltså hur kom det sig att du sen började modella? Alltså, ingen var bra när man har ätstörningar. Liksom. Det var en jättetuff period för mig och min familj, för att det var ganska allvarligt ett tag. Och det har påverkat mig jättemycket i livet, de här ätstörningarna. Att liksom aldrig ta mig tillbaka dit, för att det var så hemskt när det var där. Liksom. Hur illa däran var du? Jag vet inte riktigt hur man ska säga hur illa man var, men det var väl ganska... Jag var inne på sjukhuset flera gånger. Liksom. Och jag vägde väl knappt ingenting. Liksom. Men nu är jag helt fri från det. Och det är jag jätteglad över, och kommer nog aldrig i hela mitt liv komma tillbaka till sådana här ätstörningar. Men sen kom jag in i en ganska ironisk bransch då, om man har ätstörningar. Jag kom in i modellandet. Liksom. Och hur kom det sig då? Ja, från början kanske det var så att jag kom in för att jag var ju ganska liten då liksom, och passade in. Men dels för att den här ätstörningen har alltid påverkat mig och mitt självförtroende. Att jag har mått väldigt dåligt och inte tyckt att jag är fin och sådär. Sen när jag då kunde komma in i modellandet så trodde jag att det här är min chans att få mitt självförtroende tillbaka. Liksom. Mm. Och än idag så älskar jag modellandet. Jag tycker det är svinkul och så. Men jag tycker att det finns mycket dåliga sidor också. Mm. Vad är det som är så roligt med modellandet som gör att du ändå vill fortsätta? För du är ju också ganska kritisk till hela branschen. Ja, alltså det som gör att jag fortsätter är att alltså, när jag väl står framför kameran så känner jag mig så himla vacker. Och jag känner att jag har passion för det. Liksom. Alltså, jag tycker att det är kul. Jag tycker det är kul att skapa liksom, kreativt bilder och ja, använda liksom, utseendet till någonting positivt. Ja. Men vad är då de dåliga sidorna då? För du är bland annat som har skrivit en debattartikel om detta och medverkar i en webbserie där ni är ett par modeller som kritiserar branschen ganska hårt. Ja. Berätta om baksidorna. Baksidan är idealen som vi har idag. Att liksom... Idealen är så sjuka att liksom, jag är ju för stor för det idealet som de söker just nu. Och det tycker jag är ganska... jag vill inte säga några fula ord, men det är väldigt hemskt. Ja. Ja. Men är man rädd att man ska få färre jobb då när man går ut och kritiserar så här och pratar om det? Alltså jag känner så här, att det är klart att jag kan få färre jobb, och kanske många agenturer väljer att inte jobba med mig för att jag har gått ut så hårt och kritiserat... Liksom, i stort sett det de gör. Liksom. Men jag känner att det är värt det, för att om det kan hjälpa några unga där ute till att liksom få öppna ögonen till att det är inte så att de här modellerna liksom är födda till de här kropparna, eller du vet, så här, det är ett under och de lever avspridda. Jag vill att många unga ska förstå vad som ligger bakom liksom, en modellkropp. Och så. Och vad är det med som ligger bakom då? Alltså det är ju lite mat, alltså mycket bantningar, bantningsmetoder. Är det svältdiet? Ja, alltså ibland så har det till och med gått till den driften att de vill att man ska liksom svälta sig. Och nu pratar jag inte bara här i Sverige, utan det är liksom utomlands som jag har jobbat mest. Har du fått höra det då? Ja, men jag har ju fått höra flera gånger. Alltså jag hör ju hela tiden att ja, men du måste, antingen om de säger lite fint, så du måste tajta till det lite, eller så rakt ut bara, du är tjock, du måste banta. Ja. Vad känner du då? Alltså jag vet inte om jag ska skratta eller gråta när jag hör det. I början så kände jag mig väldigt så här, då tog jag till mig jättemycket och bara, alltså vet jag, skulle kunna gå hem och gråta och känna att jag var ful igen liksom. Men sen så tror jag att man kommer till insikt ganska snabbt liksom, att kom igen, kolla på mig. Men jag är inte för tjock någonstans liksom, för något. Alltså jag borde inte vara för tjock för något. Inte ens modellandet liksom, för jag är väldigt liten liksom. Så det är det som är jobbigt. Och det jag tycker är jobbigt är så här, jag kan ändå känna att jag kan ta det, känner jag. Och kan stå upp för mig själv och liksom bara, nej, jag kommer inte gå ner i vikt bara för att ni säger det. Men jag tänker på alla där ute som inte, liksom, som är lite yngre än mig. Nu är jag också väldigt ung, men de flesta börjar modellerna när de är väldigt unga liksom. Och jag är rädd för dem, att de liksom inte kan
säga ifrån och då liksom får de här ätstörningarna just för att de ska passa in där. Vad vill du säga till dem om det sitter några sådana tjejer och tittar nu? Jag skulle vilja bara säga liksom, fan, man är väl fin som man är, eller? Alltså det är väl det jag vill nå ut till alla. Liksom, så att man kan inte sträva efter det perfekta, för det finns ingenting som är perfekt. Liksom. Och ja, alltså... Men i bland annat Frankrike så har man ju försökt att lagstifta kring detta och det finns olika regler som kommer allt mer. Det är jättebra. Rätt väg framåt? Alltså det kanske inte går att sätta en regel heller på liksom så här, du måste ha det här BMI eller du måste ha det här, för det är ganska svårt, för att alltså, jag vet ju själv att jag låg under BMI när jag liksom var frisk och så liksom. Så det går inte riktigt att jämföra, men jag tycker att det är ett bra början till att visa att man tar ställning och liksom visa att man faktiskt sätter ner foten för hur liksom industrin ser ut. Det tycker jag är jättebra. Och vad kan man mer göra då? Det där är faktiskt en fråga som är väldigt svår, för det finns inget så här svart på vitt vad man kan göra, liksom. Ändra idealen, men det kommer ju inte från en människa, utan det liksom kommer ju från massa lopp. Liksom. Men jag skulle väl önska att liksom fler skulle ta upp det och ta ställning till att liksom det här är inte okej att sätta ner foten. Hur landade du i, hur kom du till att bli vän med din kropp och den du ser i spegeln igen? Alltså jag tror nog att det kommer från att jag var väldigt mycket på botten. Att liksom det var så illa så att jag kunde inte ens, det kunde inte bli värre. Så då kan det ju bara gå uppåt. Liksom. Och till slut så tror jag nog att det har hjälpt mycket. Liksom, att jag har många vänner och familjer som har liksom verkligen fått mig inse. Och till slut så har jag liksom, du vet, så här, typ själv bara suttit och gråtit och kollat mig i spegeln och bara... Nej, vet du vad? Eller, du behöver inte sitta och gråta över att du liksom är ful eller något. För du är inte ful. Förstår du? Jag bara suttit där och själv liksom så här, kommit till botten och bara nej. Och hur hanterar du de här frågorna då, som jag ändå ser när jag följer dig på Instagram, att du får väldigt mycket frågor kring din kropp? Alltså, jag blir lite så här att... jag tycker att det tror jag att bara för att man är smal att man då ska liksom så här förknippa det med anorexia. Liksom, för att jag är jättehälsosam nu och jag äter mer än vad jag tror nog att en normal människa gör. Liksom, jag älskar mat. Så jag tycker att det är lite tråkigt att man liksom ska förknippa någon liten med anorexia. Men jag tar ju inte åt mig överhuvudtaget av de kommentarerna. Det glädjer mig. Det glädjer mig. Tack så mycket, Elinor. Och fortsätt gör det du gör, tycker jag. Kämpa kring det här. Nu ska vi prata med en kvinna som också kämpar mot de sjuka idealen och kroppshetsen, fast på ett helt annat sätt. Den här videon väckte stor uppmärksamhet i veckan. Det här är Stina Wolter, som ni ser, och till vänster Britney Spears. Vi ska se vad vi har Stina med oss här. Stina, god morgon. God morgon. Hej, du, vilken fantastiskt fin video det där är. Jag blir så dammsugen. Ja, det är så skruvat att en sån liten grej ska liksom vara någonting. Ja. Men... Du, vad vill du säga med den här dansen? Jag tror att jag måste backa bandet lite grann, för det är ju inte just den här dansen. Nej. Jag tror att jag helt enkelt genom att dansa och synas exakt som jag är på detta sociala medium som Instagram är, tar tillbaks någonting som har varit förlorat, kan man säga. Om man pratar om kroppen som en plats som blir utsatt för äckelkänslor, skam, självhat, dömande ögon, så genom att agera som jag gör, så gör jag det till en plats som är rolig, en plats för undersökande, motstånd, massa bra grejer helt enkelt. Humor också bland annat naturligtvis, som i den här Britney-filmen. Jag tar tillbaka någonting som vi blir ifråntagna varenda dag. Vad tänkte du när du hörde modellen Elinor Bjurström här alldeles nyss? Jo, jag lyssnade på det och jag tänker att vi pratar om ideal som någonting som vi inte kan påverka. Något som måste vara där och som något statiskt. Men det är det ju inte. Vi får aldrig glömma bort det här. Ideal och normer är ju en konstruktion. Någonting som faktiskt är hitta på. Vi kan hitta på eget. Framförallt så är de konstruerade på ett sätt så att ingen...
någonsin ska känna sig trygg och rätt inom idealen. Alla känner sig fel. Även, ni märker ju, även ja. En som är jättesmal. Alla är fel och det är själva grejen. Att det inte ska vara inom räckhåll. Så att vi alltid känner oss lite, lite fel. För då vill vi nämligen vara någonting annat, ha någonting annat, äga någonting annat, väga någonting annat. Så liksom, vi måste ju sluta gå på varandra och varandras kroppar och våra egna kroppar och titta på det istället. Ja, du Stina, helt kort, du får mycket hat och trakasserier för det du gör. Hur orkar du? Kort, slutligen. Min strategi är att absorbera motståndet och hatet. Jag förvandlar det till bättre och bättre mobilisering. Ja, bättre grejer helt enkelt. De kan aldrig vinna. För jag har gjort min resa så att hat kan aldrig vinna över mig. Jag absorberar och blir bara ännu smartare. Ja, du Stina, det låter fantastiskt. Tack så mycket. Och ha en fin fjärde advent. Tack så mycket. Och Anders, här i köket så är det...